Vi har fått veta att 29,2 gånger 1,3 är 37,96. Och vi ska då räkna ut 2,92 gånger 13. 29,2 gånger 1,3. Det som har hänt här är att jag flyttar kommat ett steg ditåt där. Och här har man flyttat komma ett steg ditåt. Det betyder att de här det tar ju ut varandra. Så det här ska ju vara samma sak. Nej. Som 2,92 gånger 13. Så det måste ju också bli 37,96.